Per Mårts föddes den 30 april 1953 i Falun. Efter spelarkarriären blev Pelle tränare först i Västerås och sen för Tre Kronor. Per Mårts var 1994 assisterande tränare när Sverige i norska Lillehammer för första gången blev olympiska mästare i ishockey. Inom klubblagshockeyn fick han sin största framgång med HV71. 2004 förde Mårts HV till klubbens andra SM-guld. Samma år prisades han som årets tränare i svensk ishockey. Per Mårts återvände senare till Tre Kronor, den här gången som ansvarig förbundskapten. Det blev bland annat två silvermedaljer, ett vid de olympiska spelen i Sochi 2014 och ett i VM 2011 i Slovakien. Men framförallt vann Sverige VM-guld i hemmaturneringen 2013 med Per Mårts som förbundskapten. Schweiz besegrades då i finalen i Stockholm. Mina damer och herrar, invald i svensk ishockeys Hall of Fame, Per Mårts.